Mysigt där, Smilla. Nu, nu. Fullpackat. Jävla skit den här sopkorgen i den. Nu har jag hört själv. Nu kommer Lindström. Det är han som är chaufför. Det är Lindström. Jävlar vilken skräpig sopkorg det här är alltså. Ja. Det är okej att använda här bak till exempel, men... Det är bra. Lite plats tillbaka. Ja, jag skulle klippa mig. Så här ser man inte mycket. Är du på telefonen? Du inte på bilden eller på världen? Nej. Ofta så är det ju typ att man... På andra sidan när man har tagit bilder så där att det ändå hamnar så att det ramlar någon annanstans typ. Ja. Det är man nu snabbt i taget. Hej! Ska du ta hem på de där tallrikarna du köpte? Vad är det för mat? Gyrospitt. Ja, det där är bättre, ja. Och riktiga stänger.